och Morten Bjerknes AS som för ögonblicket har igång, har 9 maskiner, varav 6 maskiner i drift med eget folk. Mitt namn är Ivan Karlsson. Jag har drivit och kört maskin i snart 3 år och inte för allt för länge sedan tagit in att förpröva. Och synast skärven är något underbart eget att driva och jobba i. Hela den flotta naturen som man upplever här. Till man får upplevt inne på ett kontor. Maskiner kör och är lite gammal, men bara för gammalt lyckligheten är dålig.